Så var det delen med fallet? Altså, hallo? Altså, står vi fast nå, eller? Nei, jeg tror vi kan komme nå. Ja, du tok den vägen, ja. Opp. Ja, du, only ways down. Ja, nå dør vi. Hva er det som hender? Du, PRVM? Vi ska ta ett allvarligt snack om det här. Är du nere, ringe? Ringe. Dagens roligaste i alla fall. Om Vi är i alla fall någorlunda nära. Vi får väl springa resten.